Ja, jag får inte känna dig. Nej. Jag smällde igen dörren då. Jag smällde inte igenom dörren. Nej, men gjorde det då, Johan? Du smällde igen dörren. Ja, men du... Nej, för det var... Jag sa att du såg att han var sist och smällde igen dörren, men okej. Det är väl bra, Johan. Jag det är ju det. Johan där. Dra igen käft. Men vadå? Det kanske inte nog inte jag ska göra det. Du anklagar folk bara för att jag tycker igenom den här dörren. Så det är inte jag ska klämma igen steppen. Men Carl Pontus, varför sitter du utanför bildsalen och klappar händerna? Varför gör du det? Jag vet inte. Då gör du det. Nej, det såg jag. Varför gör du det? Jag såg det. Jag så här. Istället för att det ska bli som det går så kan hon sitta och tyst och gå därifrån. Ja, det går. Okej? Ja, det går. Vad jag menar? Har jag missat något? Jag så istället för att hålla på. Micke? Ja. Nej, men det är som hände igår. Men Carl Pontus, så du kan sitta och provocera. Nej. Okay, guys, let's finish it. Let's go. Carl Pontus, det var gott. Du sitter och stör lektionen. Och du tycker det är skitkul. Så jävla omoget. Ja. Vad är det som är så kul med det då? Det är omoget. Är det så kul? Ja. Vad är det som är så kul med det? Va? Vad är det som är så kul att sitta och... Jag vet inte. Systematiskt förstöra en lektion? Vad är det som är så roligt med det? Nej, men jag hörde inifrån att du sa att vi skulle uppträda nu och det så var vi tvungna att följa in i det. Annars hade det ju varit lite pinsamt. Kulen! Skolan ska det kännas igen. Jag tror innan och när jag kommer en tid. Men man tror inte. Det kommer upp nu. Ja, man undrar vad det är. Johan. Var inte det lektionen? Nej. Jag är klar med min. Vad får jag göra? Det här var fett jobb att göra dag sedan. Ja. Så vi skulle Du är totalt... Varför förstör lektionen? Svara på det. Jag förstår den. Och så kallar jag inte dina föräldrar så du svara på det. Ska jag det? Ja. Förstör vi lektionen? Henrik? Förstör vi lektionen? Du tycker det är skitkul? Förstör vi? Ja, så jävligt. Det var det. Det är min. Ja, är det din? Ja. Okej, nu är fan ready for Bumbo. Sitt med på paus. Här kommer den. Nu kör nu. Så, vi avbryter den här lektionen. Ja. Nu, med sjöarna. Man vill sätta till dem. Kom ihåg det. Allihopa. Kom ihåg det. Men varför då? Vad har vi gjort? Vad fan har vi gjort? Du någonting. Nej, nu räcker det. Motivera lite istället.
Jag säger bara så. Nu är det rätt. Men kom. Mikael, kom. Mikael. Ska jag inte komma? Du. Komma. Nej, men nu är det slutsnackat. Nu är det åter nog. Nej, det kan gå så snacka. Vad vill du säga? Varför gör du inte alla stationer? För att det låter härifrån och jag vet inte vem som låter. Det får ni förklara allihopa. Vem ska du förklara det? Du får vem ska du förklara det? Ja. Believe me. Grattis. Jag säger grattis. Omoget! Ja. Nu har vi verkligen färdig hand. Ja, perfekt. Där är det. Bra. Vad får du prata med folk? Vad är det du vill säga? Ja, det känns bara lite onödigt. Ska vi komma med seriöst? Bra. Vi ska inte sitta och driva med när vi säger. Det här är bara ironiskt. Det var omoget. Du! Sen vem var det? Berätta vem du var. Ja. Ja, jag får inte med dig. Nej. Men jag smällde igen dörren då. Jag smällde inte igen dörren. Nej, men gjorde det då Johan? Jag smällde igen dörren. Ja, men du... Nej, men det var... Jag sa att du såg att han var sist och smällde igen dörren, men okej. Det är bra Johan. Det är ju det. Johan. Dra igen käft. Men vadå? Det kanske inte nog inte jag som ska göra det. Du anklagar folk bara för det här. Jag tycker jag är någon annan dörr. Så det är inte jag som ska klämma igen käften.